Det har varit ett fantastiskt program och oerhört positiva människor som har varit från hela världen och åkt hem och tyckt att det här är en av de bättre festivaler de har varit på. Det känns att vi är på rätt ställe, vi är i rätt stad, vi är i rätt region. Priserna vi delar ut ikväll, som juryn har kommit fram till, de är bästa film, bästa regissör, bästa manliga och bästa kvinnliga skådespelare. Sen har juryn också två specialpriser som delar ut. Jag kan inte avslöja än vad det blir, men ni får se det om några minuter. Best actor for the 2015 Peace and Love Film Festival. Jeremy Bunyan in The Walk of Flight. Award is given to Shira Haas for her extraordinary work in film. I'm so excited. Thank you so much for the speech. The best short film and the D-Works award goes to Touch for Charlie Sheen. I'm really happy to get this prize during Peace and Love Festival, because it's the first time and the first festival that the film French Church participated, and also the first prize. I hope this prize will help me to get funding for my next project. It's a decent film, longer, with more money that I hope I can fund by this prize, for example. This year's first jury prize goes to Marina Nyström, is she here? Mm-hmm. For her outstanding work as a local filmmaker. Gå in och så sitter du på ditt jävla rum och sätter dig i ett hem, fattar du? Vi har ju fått väldigt mycket frihet av regissören Anders Rune, så vi har fått verkligen använda hela vårt konstnärskap och använda våra färger, och han har bejakat väldigt mycket impulser från oss som skådespelare. Så man har ju verkligen fått jobba med sina verktyg som man har, och det har gjort att filmen är fantastisk och att vi som skådespelare får blomma. We are proud to award Sweden's own Anders Rune. Det känns helt fantastiskt. Jag satt och väntade på att Marina skulle få pris, och så fick hon det. Och sen så satt jag med, och sen fick vi liksom publikpris. Jag har varit jätteförvånad och jätteglad. Vi ska festa och äta lite middag. Det är lite party.